Aja. Leverans, eller hur, Berka? Ja, du, vad var det du sa att du hade beställt nu igen? En skönhet? Ja, du menar väl inte... Ursäkta, hallå, hej! Jo, vi är liksom ett gäng här som står i kö. Det är inte så att ni kan ta det där. Jo, självklart. Där. Vad är din nya skönhet? En överraskning! Jag som älskar överraskningar! Jag tror vi får börja med att göra ordning ett kösystem så det inte blir totalt kaos med så här många kunder. Hallå hörni! Hej! Vi är strax tillbaka. Tänk inte ens på att lägga ner plånboken. Vi ses snart! Hallå, vi vet! Jag har ätit! Nej, det var kanisnudding! Ja, precis! Där fick de! Det är det. Nej, på hotellerna gjorde jag givetvis inte det här. Nej, det vet jag. Ja, exakt. Ja, det vet du, lilla mamma. Jag är en liten buse. Ja, jag är din lilla ärkeskull. Yes! Okej! Okay. Ja, men det får jag nästan... Ja. Dags för mig nu att få presentera min senaste och bästaste plan någonsin. Jag har nämligen beställt en förstörelsemaskin. Du, där uppe. Oj, oj. Jag har lite effekter här. Jag har ett elakskratt på gång, ser du. Ja, ja. Nej, inte den här kantrillåten givetvis. Det ska gå i mål. Nej, men vad är detta nu då, va? Besök så här dags och mitt i semestertiden. Jo, visst, fan, kolla, sa jag precis det. Jag har ju beställt ett paket, va? En riktig skönhet faktiskt. Du där! Jag! Ja, vem annars? Rör dig inte över fläcken med postsäcken! Ja, alltså så himla dumt!
Ni förstår, jag har då med en expressleverans hela vägen från Nordpolen med ett paket från kusin Julius. Men nu har adresslappen frösit ihop precis där namnet står. Så jag vet inte vart paketet ska någonstans. Men han där uppe verkar ju vänta på ett paket åtminstone. Ja, du hittar det där. Har våra lagar och förordningar. Jag kan inte dela ut paket hur som helst. Är det inte det som är ditt jobb? Ja, nu när du säger det så. Nej, men jag kan inte dela ut bara sådär. Det är viktigt att tänka på etiketter. Etiketter? Ja, men det går ju inte att se vad det ska. Kan det kanske stå en Nej, det står ju till bär. Nej, det står ju till trå. Ja, det skulle vara så svårt, va? Det var tur att du var hemma, för annars hade jag absolut läst det där som berg. Som berg? Vi närmare eftertanke så kanske leveransen skulle till honom. Paketet är mitt, signerat, frankerat och inte mitt, levererat. Så, adjust med dig. Ja, men säg goddag då. Ja. Ja! Äntligen är den här. Ja, den är nämligen så, mina små fisfabriken, att jag har en fruktansvärt utspelad plan hur jag ska få allt skrattande och kramande och gosande här i kaninland att förbytas till en hårdare och kallare ton. Rent av iskall. Och jag vet, ni har tänkt samma sak själv, eller hur? Men ni besitter inte den kapacitet som behövs för att lösa ekvationen. Jag har lösningarna. Min första reservation. Men den här hanterade grenbärren snackade om att berg väntar en leverans här med. Det här får han undersöka närmare. Jag får stora gifterbuggarna bara tanken bara möta de här vidriga pälsborrarna. Nåväl! Vad gör man inte med konsten? Vad gör du, Måns? Inte ett ord. Måns, det var ju jag som frågade. Karina har inte sagt någonting. Men hon undrar också vad du gör. Hej, Måns! Ah, berg! Perfekt! Då så, då får vi det här överstökat. Va? Oj. Vad viftar päls på någon här? Berg frågar bara om du behöver hjälp med något. Nej tack, jag klarar mig så oerhört bra på egen hand. Återgår ni till era meningslösa arbeten. Och för resten, vad är ni arbetar med? Men Måns, det är ju en glassaffär förstås. Vad håller du själv på med? Bryr inte om det är din fjant. Jag menar, glass som är så kallt. Ja, kanske du kan ta en kula eller så. Ja, men då gör vi så att jag och Berg, vi ställer oss bakom kassan och så kommer du dit och frågar oss igen. Ja, men ställ dig i kö, Måns, för det är många som är sugna på glass idag. Men vi står ju här nu! Ja! Som en kanin som stukar foten. Hopplöst!
med lappsystem som gör det enklare att hålla koll på vem styr det. Superkäft! Men Berg, den har ju kommit! Din nya skönhet, Glassomatic 3000! Varför har du inte sagt något? Och det står här att den kan göra alla världens glassar. Och det går på ett klick. Se mig, nu är skönheten här. Ska jag skjuta av min förstörelsemacka här? Det glänser och skiner om vår maskin. Segund över kaninlandet skall du ge. Är det bästa för vi måste läsa manualen som följde. Kanske kommer den att skapa blixtar och dunder. Och i orden kanske bara kommer kunder. Vad iskast vill vi också göra? Min maskin, den kommer att förstöra. Som helst så måste den ju installeras först. Och det gör man med den här, tror jag. Lisen, skulle du kunna hjälpa oss att installera vår maskin, är du snäll? Tack snälla. Ursäkta mig, är det bara jag står i kö här, eller vadå? Men Kanina, tänk, en helt egen glassmaskin. Med en sån hade vi kunnat äta glass varje dag. Va? Låna maskinen? Nej, är du säker på det? Alltså Berg har sagt att man inte får äta glass innan maten. Du menar om vi smyger in när Berg inte är där, då kan vi äta glass innan maten varje dag! Du är ett geni! Så måttstånd får det lov att vara. Ja, men det var väl inte en dag för sent. Låt mig se här. Vanilj! Jaha, jag trodde det var jag som var tråkig. Rumrussin! Alltså ni blandar alltså smaker. Ja, vad fräscht. Nej, ge mig en pingglass bara, men låt det gå fort. Varför har du så bråttom, Måns? Jag har väl aldrig sagt att jag var bråttom. Tekniskt sett har han rätt, men du sa att vi skulle... Thank you.